Försvarsmakten ska kunna lösa komplexa uppgifter i hela Sverige, såväl som i övriga delar av världen. Men oavsett om man befinner sig på en spaningspatrull med ett förband i Mali, eller ska samordna artillerield och JAS-plan i Sverige, så är det helt avgörande med en fungerande kommunikation och ledning. Här har ledningsregimentet en särskild roll. Med sina unika förband och sitt geografiska läge i Enköping utgör regimentet grunden för Försvarsmaktens förmågor inom samband, ledning, informationsförmedling och telekrigföring. En av huvudförmågorna på regimentet är att med fristående ledningskompanier se till att taktiska och operativa chefer kan leda sin verksamhet i fält, från ledningsplatser uppbyggda för att passa chefernas ledningsbehov. Stabs- och ledningsplatserna ska fungera 24 timmar om dygnet, i alla lägen, vilket gör att ledningskompaniet sällan är samlat på en och samma plats. Ett kompani kan både upprätta komplexa stabssystem i ett bakre läge, samtidigt som det med sina mobila ledningsfordon möjliggör för chefen att leda långt fram vid stridslinjerna. Detta gör att cheferna kan nå högsta effektivitet i sitt ledarskap. Något som kan vara helt avgörande för förbandets förmåga att lösa sina uppgifter. Det är sambandskompanierna på regementet som ansvarar för kommunikation mellan staber, förband och enheter i ett insatsområde. Beroende på förutsättningar och behov används olika typer av system. Sambandet löses genom användandet av radio, radiolänk, satellit och fibersystem. Ibland enskilt, men oftast i en kombination av flera system. Den valda tekniska lösningen kan sträcka sig från små handburna enheter till master, torn och växlar. Ledningsregimentet hyser även flera förmågor för verkan i informationsmiljön. Varje gång du eller en motståndare använder till exempel en radio, mobiltelefon eller ett wifi så ger det avtryck i det elektromagnetiska spektrumet. Telekrigföring innebär att man utnyttjar detta för att påverka motståndaren. För precis som för oss så är det avgörande för en motståndare att kunna ge och få rätt information och styrningar till sina egna förband. Telekrigsförmågan ger oss möjlighet att förhindra eller försvåra för motståndaren att lyckas med just detta. Med telekrigsförmåga kan man också lyssna av och analysera motståndarens signaler. Till exempel kan viss information indikera var motståndaren kraftsamlar sina enheter och var ett eventuellt anfall kan komma att ske. Telekrigsförmågan på ledningsregementet utgörs av ett tekniskt mycket avancerat förband som arbetar både nationellt och internationellt. Flera av dessa förmågor vid ledningsregementet är försvarsmaktsunika med höga krav på tillgänglighet och insatsfrekvens, även utomlands. Detta ställer höga krav på förbandens anställda, deras tekniska kunnande och förmåga att frekvent verka i skarpa insatsmiljöer. På ledningsregementet finns också ett antal försvarsmaktsunika mindre förband, som med sin respektive spjutspetskompetens stöttar övriga försvarsmakten med förmågor inom språk och kultur, kommunikationstjänst och stridsdokumentation. Här utbildas och verkar tolkar, kommunikatörer och fotografer. För verkan i informationsmiljön finns även förband med förmågor inom psykologisk påverkan. Deras främsta uppgift är att genom psykologiska operationer påverka olika målgruppers beteenden och attityder. Till exempel genom att motverka en angripares propaganda och försvaga fientliga styrkors vilja att strida. Dessa bedriver även omfattande omvärldsbevakning för att identifiera andras vilselednings- och påverkansoperationer. Dessutom har det till uppgift att upptäcka och minska verkan av motståndarens psykologiska operationer. Försvarsmakten verkar i alla miljöer, klimat och årstider. Och oavsett om det gäller verksamhet i luften, på marken eller på havet
kan en korrekt väderprognos vara avgörande för förmågan att lösa en uppgift. Vid ledningsregementet finns Försvarsmaktens meteorologiska och oceanografiska centrum som förser hela Försvarsmakten med väder- och havsrelaterade prognoser dygnet runt, året om. Det kan exempelvis bestå i en prognos för en viss plats, en viss tidpunkt, ett helt dygns väderutveckling för ett område eller en hel veckas väderbegränsningar för olika enheter runt om i världen. För att kunna bistå med just den informationen som enheterna behöver för att genomföra sina uppgifter måste meteorologerna vara väl insatta i Försvarsmaktens olika enheters verksamhet och deras begränsningar. Därför räcker det inte med att vara meteorolog. Man måste också genomgått flerårig militär utbildning för att bättre förstå vädrets inverkan i verksamheten. Försvarsmakten löser avancerade uppgifter i komplexa miljöer var och när det än behövs. Och oavsett var kan man räkna med att ledningsregimentets personal bistår i arbetet med sina unika förmågor. Förmågor som kan innebära allt ifrån understöd med enskilda specialister, analyser och prognoser till gruppering av en hel bataljon. För alldeles oavsett uppgift så är det så gott som omöjligt att verka utan möjlighet till information, samband och ledning.